Hej, jag vill bara tacka för det stora engagemanget som ni har visat sista veckorna. Det gör det lättare för oss att jobba politiskt med att komma fram med konkreta förslag som också bygger i samma riktning som den som ni nu efterfrågar. Så otroligt många har gått man ur huset, har demonstrerat, har manifesterat, skrivit på Facebook, på Twitter, samlat in saker. Många har också åkt ner till EUs yttre gränser för att hjälpa till och möta flyktingarna på ett välkomnande sätt och att ge de första förnödenheterna. Det är superbra. Men vi kan också se att vi som politiker måste kunna leverera de konkreta förslagen. I Centerpartiet har vi under en lång tid tittat på vad vi kan göra på alla samhällets nivåer. Från enskilda individer till kommuner, civilsamhället, landstingen, riksdagen och Europaparlamentet. Här i Europaparlamentet så ser vi över vad vi kan göra för att få fler lagliga vägar in. Vad kan vi göra för att se till att ingen behöver dö på sin väg till Europa? Hur kan vi se till att skapa en ökad trygghet också där konflikterna finns? Så att vi kan se till att ingen människa behöver fly på grund av att man riskerar att bli halshuggen utav IS eller man riskerar att bli bombad utav fientlig trupp. När det kommer till Europa så ser vi också att vi behöver en jämnare fördelning av flyktingmottagandet över hela Europa. Vi behöver också ett jämnare fördelning av flyktingmottagandet i Sveriges kommuner. Vi har presenterat ett 30-tal konkreta förslag på saker som vi kan göra bättre. Och vi vill tacka för ert engagemang återigen som gör vårt arbete så mycket enklare. Nu ser vi till att vända vindarna. Nu ser vi till att få ordning på de sakerna som vi tidigare har gjort fel och som vi framöver kan göra bättre.